för turnéavslutning som inte är en turnéavslutning eftersom vi ses nästa vecka, är det inte ens en vecka. Men det är den satta turnéavslutningen enligt... Den officiella skulle man kunna säga. Skulle man kunna säga. Eller inofficiella lika gärna. Ja. Så man börjar ju ana oro. Jaha! Vad är något speciellt du tänker på? Jag tänker mest på att vi har ju ett skönt crew som med all säkerhet kommer att ställa till någonting. Det tror du, ja. Ja, det tror jag. Mm. Och gör de det så blir det synd om dem efteråt. Come on!